Ny vecka, nytt bakslag. Det blir kallare de närmsta dagarna och det märks redan under måndagen på dagstemperaturen. Soligt det blir det både eftermiddag och in under kvällen på många håll i landet, då främst molnigt i anslutning till den här fronten som sträcker sig över Norrland med snöfall. Kan även förekomma en del regninslag här på fronten ut med kusten. Under kvällen och natten så är det omkring halvklart väder på de flesta håll i landet. Någon minusgrad kan vi vänta oss så långt söderut som Svealand. Och det här snöfallet över Norrland rör sig sakta söderut över södra Norrlands kustland, fortsatt med en del regninslag ut med kusten. Och något regn på natten, det får även Skåne. Under tisdagen sen så är det molnen som dominerar över landet i stort. Men det varvas också med en del sol och då framförallt här över mellersta Norrland. Men även ner över norra Götaland och upp över västra Svealand. Med en del regnskurar som förekommer lokalt här i Östersjölandskapen och södra Norrlands kustland. Och här i norr så kan det förekomma en del snöinslag. Även i de nordligaste delarna av landet så väntas snöfall av och till och vi har ju några minusgrader eller omkring noll temperatur här. Medan nere i de södra delarna av landet så ligger vi på omkring 10 grader dagtid. Under onsdagen sen så får vi växlande molnighet i stora delar av landet. Snöfall det rör sig söderut över norra Norrlands kustland och även Jämtland får en del snöbyar under dagen. Temperaturmässigt då så ligger vi på strax under 10 grader här i söder, men mellan 0 och 5 minus här i norr. Och lokalt i fjällen så kan vi ligga så lågt som under 10 minusgrader.